Hej, nu står vi inne i badrummet här. Och vad jag gör nu är att jag spelar in en ny video till er. Alltså, man kan säga att YouTube är mitt jobb, mitt andra jobb. Förutom skola och sånt. Och vad filmar jag med? Jo, jag filmar med mobil. Jag filmar med en vanlig mobil som man kan, som ni kan göra. Men ni tycker det är bra med YouTube. Att det finns en massa YouTubare som ni tycker är bra. Och alla har en åsikt också. Och det har jag också. Vilka YouTube tycker jag om? Jag tycker om Jocke och Jonna. Vad finns det mer för YouTuber? Vad heter? Kommer ni på? Ja, kommer ni på fler YouTuber som man kan, kanske gilla? Emil och hon Vilma. Mm. Och potatisbullar. Mm. Jag gör smashing alltså. Och den här var riktigt god. Mm. Och vad finns det mer för YouTube? Mm. Och nu behöver jag ta till det. Tvätta händerna för att mina fingrar är såsiga. Antonia och Mandal, hon är också bra. Och bröderna Berg, de är också bra. Men jag tittar inte så mycket på deras YouTube-kanal, men läser program, ni är bra. Och jag kan också påminna er en sak, om ni tycker om Tivoli så är Möllers Tivoli i Vellingen den här veckan. Så om ni har Vellinge förbi er, så passa på att åka in där. De är vid vattentornet i Vellinge är de i. Så om ni har vägarna förbi Vellinge så åk gärna förbi. Och jag kan ju påminna er veckovis var de är, ni som tittar på min YouTube-kanal och följer mig. Var de befinner sig, det kan jag säga er. Att så varje vecka, kanske en måndag eller tisdag eller onsdag eller torsdag. Tisdag kanske. Vi säger på måndag och tisdag. Så kan jag bara säga och påminnelsen för ni som gillar att gå på Tivoli. Och jag gör. Jag gillar också att gå på Tivoli. Det är det roligaste jag vet också. Alltså, där finns massvis att åka. Så, åk dit. Ska bara sätta fast det. Det kan man inte göra. Ja, och ni kan hänga med mig i sommar. Var vi än ska gå, om vi ska gå till Möllers, Tivoli, ja, vad som helst. Ni kan hänga med. Och det blir också spännande. Om ni hänger med. Men nu hade jag tänkt säga hej då. Och kul att ni tittade idag. Verkligen. Jag uppskattade verkligen. Nu säger jag godnatt. Så vi ses nästa vecka. Hej då! Boom, boom!